Henrik, vi har precis suttit tillsammans på ett rundabordssamtal nu och pratat här på Tech Arena Zero om sustainability beyond reporting. Och vi hade jätteintressanta diskussioner med kunder från Afri och Ericsson bland annat. Du som representerar Workiva här och er rapporteringskunskap. Liksom. Vad tar du med dig? Vad har du gjort för reflektioner under dagen? Jag tycker det mest intressanta är just att få höra och få det bekräftat att ramverken som kommer in, visst, de är komplexa, det är svårt, men det är att man måste sätta det från en business-syn-perspektiv för att faktiskt kunna få med företagen och kunna förstå värdet i vad det kan ge istället för att bara se det som ett tick-the-box compliance exercise som inte kommer ge samma värde. Det är den där biten som då cementerades rätt väl, tycker jag, under det här rundabordssamtalet. Just för vad både Ericsson sa, vad Afri sa, att sätter man det inte i den synen, då kan det vara väldigt svårt att få med sig alla avdelningar att jobba med samma mål. Mm. Så det är också någonting som jag själv har snackat mycket om och tänkt mycket på, att det här är inte bara en rapporteringsomväg som man ska uppfylla, utan det är snarare hur kan man få med sig all information till att ta rätt beslut för att då pusha sig själv framåt för att ju skapa värden. Så det tycker jag var väldigt intressant att få det liksom stämplat på pappret, att det är inte bara jag som tänker på det, utan det är många andra som gör det också. Jag tror att du tänker precis likadant som alla de 4000 CEOs som vi brukar intervjua i våra såna här CEO-survey. För där säger 85% att de inte tror att deras affärsmodell kommer vara hållbar inom 10 års tid. Det här apropå att skapa värde av en rapportering. Är det någonting du känner igen från dina kunddialoger? Verkligen. Och det är också något man måste påminna företag om ganska ofta, att förändringen som det här driver, det är just som vi sa också, som jag sa, det är reporting driving transformation, vilket är lite konstigt ibland för det brukar vara tvärtom. Ja. Men vad det gör är att om man inte inkluderar den här informationen i deras besluttagande och i deras businessmodell, just inom legal, compliance, procurement, financial, operation, vad det nu är, då kommer man inte kunna uppfylla vad man har sagt. Mm. Och då kommer man då marknaden, analytikerna, och kolla på som att man inte gör det man ska. Mm. Så det är en otroligt viktig del att få med, för att det påverkar hela organisationen